Det lyder ikke meget. Nej, vi er kun på 17 meter. Du ser slagen. Ja. Den stangen, den er altså stiv. När den kommer upp nu första gången jag får fatt i fartömmen så var beredd. Ja. Lossna lite på bromsen innan jag tar tag i fartömmen. Ja. Den kommer antagligen att dra iväg en runda igen. Och så är du med. Bara lyft upp den lite till. Stopp. Stängen mot mig. Stängen på andra hållet nu. Au, sindssygt den er stor, mand. Hold mand! Den er giga, mand! Hvad måler den der? 2 meter. Sådan! Håller du i den? Jag tror hon leder tävlingen. Jeg skulle lade sin begejstring mig. Jeg råbte over det hele. Det er helt vildt. Gad, mand. Prøv lige at se. Det er vildt. Dyr, mand.